We're gonna skate to one song only. Börja med sittande lyft åt sidan idag. Försöka använda lite moment så jag kan hantera hyfsat mycket vikt. Jag tränar sällan hyper-PT-strikt med upputförande med liksom bara jättelätta vikter. Utan jag gillar att få ut bra för någonting mitt emellan. Inte ostrikt och inte superstrikt. Lite mer killer pain. Go up style, if you say so. Till sittande militärpress. Start från bröst, full rom. Från brösten då. Kör med blanda och gav lite grann. Lite touch and go, lite döda stoppar också. Blanda upp lite grann. Steg uppåt till ett ganska tungt toppset där. Kör alltid en typ av pressövning och den är gången vart sitta med militär då. That shit crack. She said, yeah, can he get married at the mall? I said, look, you need to crawl for your bar. Come and meet me in the bathroom style and show me why you deserve to have it all. Get ready to shoot a box in the axlar. I shoot on band pack deck. Och som hittar en bra och skön stil jag kan stå i den så att jag får riktigt mycket baksida. Försök alltid tänka på att armbågarna, slappna av i händerna bak med armbågarna. Som att jag liksom ska armbåga någon i magen till exempel, när jag kan bli fotboll. Prince Williams ain't do it right if you ask me. Cause I was him, I would've married Kate and Ashley. Was Gucci my nigga? Was Louis my killer? Was drugs my dealer? What's that jacket, Margiela? Doctors say I'm the illest, cause I'm suffering from realness. Got my niggas in Paris, and they going gorillas, huh? I don't even know what that means. No one knows what it means. Drag till hakan fast i kabel med fria handtag. En extrem skönövning tycker jag, för att du låser inte fast händerna på något sätt som du gör med till exempel ett V-handtag eller en stång. Utan du kan jobba, dra vikten uppåt och sen när man kommer upp så kan man jobba ut lite grann. Och då får i alla fall jag en jävligt bra träff. Sen då som femte övning som supersätter vi lite sköks bakom rumpa, alltså bakom ryggen och sådär. Sittande eller stående. Don't let me get in my zone. The stars in the building, they hands to the ceiling. I know I'm about to kill it. How you know I got that feeling? You are now watching the throne. Don't let me into my zone. Don't let me into my zone. I'm definitely in my zone. Axelpass idag, styrt 40 minuter, 5 övningar, lite supersätt, lite tunga pressar, mycket dragövningar. Jag brukar ofta sista tiden här börja med mina axelpass med någon typ av lyft åt sidan, rörelse eller övning. Sittande lyft åt sidan, stående lyft åt sidan, någon typ av kabelövning. För att jobba mycket på liksom mellersta delen på axeln. Förut så körde jag väldigt ofta två pressövningar, till exempel press på knacke, sen sittande hantlar. Men nu sista tiden så har jag börjat köra bara en pressövning för att på axelpassen för att lägga mer fokus på bänkpress och på smalbänk. Bra pass, rakt igenom. Ett ganska basic pass, men kändes ganska bra.